Hallå, hallå! Den 12 maj så har Nykterhetsrörelsens scoutförbund ett extra förbundsmöte där man ska diskutera och förhoppningsvis ta beslut kring scouternas nya riksorganisation. Och beredningsutskottet har ställt några frågor kring det underlag som Nykterhetsrörelsens scoutförbunds styrelse har lämnat till förbundsmötet. Och vi tänkte försöka besvara några av dem. Och som hjälp för att besvara några av beredningsutskottets frågor så har jag med mig Marie Reinicke som är vice ordförande i scouterna i riksorganisationen. Marie, om vi börjar med den första så undrar beredningsutskottet om tjänster som inte utnyttjas och om man då liksom får tillbaka på medlemsavgiften då, eller hur det funkar för de samverkansorganisationerna. Nej, det kommer man inte få tillbaka någonting på avgiften. Och detta är för precis som NSFs förbundsstyrelse har förtydligat att det är väldigt viktigt att alla ska återbetala samma medlemsavgift för att tydliggöra att alla är lika mycket värda, lika mycket scouter. Det kan vara så att man kommer överens med en samverkansorganisation att de ska få tillbaka någonting eller för att de utgör eller gör tjänster som riksorganisationen annars skulle göra. Men detta påverkar inte medlemsavgiften utan det är någonting man kommer överens om då i avtal. Och sen undrar distriktet, eller förlåt, beredningsutskottet kring distrikt. Vad händer om, varför måste alla scoutkårer vara med i ett distrikt? Och vad händer om man avvecklar något av distrikten inom NSF? Det stämmer att alla scoutkårer måste vara med i ett distrikt och då kan man antingen vara med i samverkansorganisationens distrikt, alltså NSFs egna distrikt, eller i scouterna riksorganisationens distrikt. Och är det så att ett distrikt skulle försvinna i det området eller avvecklas i det området man är så får man antingen välja att söka medlemskap i scouternas distrikt eller ett annat distrikt som tillhör NSF och samverkansorganisationen. Och vi tror att det är viktigt att man har den här samverkan lokalt och där också kan bygga på att man samarbetar kring frågor där det kan hjälpa till att utveckla att man är flera kårer som gör det samtidigt. Och detta är någonting som också står reglerat i scouternas stadgar att alla scoutkårer ska vara med i ett distrikt. Vi ska rulla upp här lite på våran fake teleprompter. För att se vad nästa fråga kan tänkas röra om. Jo, det handlar om regionerna. Och där undrar man om det finns en möjlighet för NSF-kårer att vara med i någon av de regioner som riksorganisationen kommer ha också. Vi håller just nu på att bygga upp den regionala strukturen. I dagsläget så finns det regionala chefer i Göteborg, Malmö, Linköping och Umeå. Det är där vi håller på. Och vi håller på att bygga upp det vidare och det kommer att bli fler regioner som kommer bemannas med kansli och regionala utvecklingschefer. Som det ser ut nu så har ju NSF, kommer de ha kvar sitt statsbidrag i sin organisation och det är det som då är finansieringen till det regionala stödet. Och vi har också fått frågan om det är så att man skulle kunna ansluta sig till båda organisationerna. Och vi ser inte att det är tekniskt möjligt för det är också så hur det regleras i statsbidragen att man kan bara uppbära statsbidrag från en organisation och då blir det den organisation som får statsbidraget som också får ge det regionala stödet till scoutkårerna. Så skulle man välja att gå över och ha stödet där, då kan inte NSF ansöka om det och därmed förlora den intäkten som ger möjlighet till det stödet. Men i teorin skulle man kunna tänka sig att en samverkansorganisation ger upp statsbidraget och därmed låter sina kårer vara med i den regionala strukturen. Ja, det är så vi har det med vissa andra förbund, till exempel KFUK och KFUM scoutförbund som har tecknat den typen av avtal där vi kallar att scoutkårerna är direktanslutna till scouterna i riksorganisationen. Även om de har kvar sin organisation och sitt förbund ändå så är de direktanslutna och då är det statsbidraget som gör den vägen istället via scouterna. Basen för finansiering av regionerna är statsbidragen, men kan man tänka sig andra finansieringsformer också? Det kan ju vara att till exempel distrikten skjuter till mer pengar utifrån sina kassor i det här, de distrikten som finns i den regionen. Och det har vi redan exempel på i vissa regioner att det är så idag. Ja, uppsägning av avtalet funderar man lite kring här också. Om NSF säger ja till avtalet och tecknar det och sen om några år inser att det här var inte vad vi ville av någon anledning. Vad händer då egentligen om man säger upp avtalet? Det är ju fortfarande så att man måste vara medlem i scouterna och riksorganisationen för att vara scout och för att få bedriva scouting. Och det är också genom den organisationen som är medlemmar i världsorganisationerna WUS, MOAGS. Så om man säger upp det avtalet så
så måste scoutkåren fortfarande fortsätta vara anslutna till scoutarna i riksorganisationen för att kunna bedriva scoutverksamhet. Mm. Man kan jämföra det med om man skulle, ett förbund skulle lämna scoutrådet idag kanske. Mm. Då skulle man ju också tappa möjligheten att vara scouter. Precis. Mm. Vad händer om förbundsmötet röstar nej till förslaget den 12 maj och man inte alls vill teckna något samverkansavtal? Mm. Det är omöjligt att förutse exakt vilka effekter det här blir. Det beror väldigt mycket på så fall vad förbundsmötet säger nej till, hur diskussionerna går, vad intentionerna är i dem. Skulle det bli ett helt nej, då innebär det ju att vi tillsammans med såväl NSF som övriga förbund måste sätta oss vid förhandlingsbordet igen och diskutera hur vi ska hitta en lösning på det här. Vi är ju redan på väg. Det är redan förbund som har skrivit under avtalet och är en del av Scouterna Riksorganisationen. Så vi har ju tagit steg och det är viktigt att vi gör den här fortsättningen tillsammans också. Mm. 12 maj i Linköping och innan dess så har Ekumenia möte i Vännäs sista helgen i april. Vi ses i Linköping om inte annat gissar. Absolut. Jag kommer att vara där och även Helene Strin som är ordförande i Svenska Scoutrådet kommer att vara på plats. Så vi ser fram emot givande diskussioner och kloka beslut. Och kanon. Höj gärna av er om ni har fler frågor. Vi hörs. Hej.